Hej, jag heter Bea och är vd i Länsförsäkring Kronoberg där jag också är stolt kund och delägare. Och numera också nybliven skogsägare genom innehavet i Hällefors Tierps skogar. Sedan 2004 så har Länsförsäkringsgruppen varit delägare i Bergviks skog. Och sedan 3 år tillbaka så har vi tagit en aktiv roll och kraftsamlat för att få till en omstrukturering av Bergvik. Och i den här omstruktureringsprocessen så nådde vi en jätteviktig milstolpe i slutet på maj 2019 där tillgångarna i tidigare Bergvik då skiftades ut till ägarna. Och då har vi samtidigt blivit fler ägare än tidigare i Länsförsäkringsgruppen. Så nu är vi 18 länsförsäkringsbolag och fondliv som är gemensamma ägare av Länsförsäkringsgruppens första skogsbolag. Dan Glöde heter jag och jobbar på Hällefors Tierps skogar som vd. Vi startade operationellt i september 2019 och det har varit allt från att inhandla kaffebryggare till systematiskt miljöarbete till skogsskötsel. Väldigt roligt, framåtsyftande arbete, nybyggaranda, jättekul att starta ett nytt företag. Tanken är att bedriva ett aktivt skogsbruk. Så att den används till att odla skog och avverka skog, sköta skog helt enkelt. Skogsinnehav är ett långsiktigt hållbart värdeskapande som har en väldigt bra passform med vår kapitalförvaltning. Och det bidrar till en hållbar utveckling både ur ett ekonomiskt, miljömässigt och socialt perspektiv. Den här skogen används till att producera sågtimmer, pappersmassa som sen blir vätskekartong till exempel eller någonting annat. Även biobränslen som går till kraftvärmeverk. Jag skulle vilja säga att det är en bra investering på flera sätt. Det är en trygg investering framförallt. Vi har skog på 2 olika ställen. Skogen växer och avkastar 2,5-3% så länge solen skiner och det regnar ibland. Och sen är det en bra investering rent klimatmässigt om man ser det så finns det få andra investeringar som slår den här. Den skog som Hällefors Tierp brukar binder in ungefär 500 000 ton koldioxid per år. Sen kanske nettoeffekten är ungefär 250 000 om vi räknar med att en del eldas upp och en del åtgår till annat. Länsförsäkring Kronoberg är ju ett kundägt bolag och som kund i bolaget så blir man ju också skogsägare och på så vis så är ju kunderna med och bidrar till en hållbar utveckling på många olika sätt. Till FNs globala hållbarhetsmål som exempelvis bättre hälsa, välbefinnande, minskad klimatpåverkan men också till biologisk mångfald.